Vi stämmer in på en andra placering. Till start då har vi nummer 14, det är Eva Lundin, tävlar för Karlskoga BK med Tilda. Jag får till där då, och var diskad. Nej, de är mål. Tiden 31.38 och 0 fel. Vi startar nu nummer 29. Eva Lundin för Skoga BK med sin mellanpuder Xi. Tiden 44.67 och 10 fel. 0-1 och 0-1. Vi kämmer in på en sjätte placering. Vi startar av nummer 56. Det är Eva Lundin från Karlskoga BK med Tilda. Då är vi framme vid startnummer 57, där är Maria.